Att vara en testförare är väldigt roligt och speciellt. Man får vara med och bygga upp egentligen en lastbil. Det är ju inte många som får göra det liksom. Lastbilen för mig är ju jätteviktig. Den är ju en del av mig skulle jag säga. Köra ett ekipage som väger 64 ton känns ju väldigt mäktigt på ett vis. Det vi ser med den här nya lastbilen, det är ju att den lägre bränsleförbrukningen, de längre serviceintervallerna, bränsleförbrukningen är omkring 20% bättre än övriga bilar på samma körning. Men vi kör på väldigt dåliga vägar, man kan ju få jätteont i ryggen. Det är jätteviktigt att man sitter rätt och att det liksom är bekvämt. Just den här som jag kör är ju jättestabil att köra. Ja, men den lyftbara tandem är ju väldigt viktig för, just för att jag ska kunna ta mig fram. Det kan ju vara uppförsbackar, nedförsbackar, väldigt lösa vägar, svaga kanter. Att det liksom är svårframkomligt. Utan den så skulle jag nog köra fast på de flesta ställena faktiskt. Den gör ju att jag får ett bättre tryck på de bakre axlarna. Det drar mycket bättre. Det är viktigt med bra körbarhet för att man ska kunna frakta ut virket i skogen. För att man inte ska få några oförutsägbara stopp. Sen tycker jag också att det är jätteskönt med den här nya styrningen jag har också. Den är ju suverän. Jag får ju träningsvärk när jag kör de andra. För att det är så pass stor skillnad. Det kommer kännas jättekul att kunna se andra också få ta del av den.